Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi prata om mina absolut favoritkrämprodukter. Krämprodukter är extremt populärt nu, vi ser det överallt. På alla former av medier, både media, alltså typ tidningar etc. Vi ser det på sociala medier, vi ser det överallt. Och det är extremt mycket snack och alla märken släpper typ mer eller mindre krämprodukter. Jag älskar att jobba med krämprodukter, jag tycker det är sjukt härligt. Jag har nästan bara krämprodukter på mig i ansiktet idag. Jag tycker att det är ett fantastiskt sätt att använda det på. Och jag tänkte att jag skulle prata om mina favoriter i denna snickelig snackiga video. Så ta fram ett glas vin, kaffe, en kopp te, en cola, ni fattar. Och så pratar vi lite krämprodukter. Först vill jag prata om två stycken produkter som man kan ha under om man inte vill ha foundation. Jag vet att många som använder krämprodukter är för att det är lite lättare, det vill gå in mjukare i huden etc. När man vill att det ska gå snabbare, man vill inte ha lika mycket täckning etc. Och det är jättebra tänkt, jag tycker det är helt rätt tänkt. Men jag gillar att ha någon typ av bas mellan min hudvård. Jag har ju alltid solskydd på mig, jag hoppas att ni också har. Och det kan liksom vara skönt att ha någonting mellan det och sen krämprodukterna. Och de två som jag tycker är jättebra alternativ är Flawless Filter ifrån Charlotte Tilbury. Min är helt avsliten här. Det är inte en highlighter, det är många som tror det. Och det är inte heller en primer, man kan använda det som båda. Det är, jag vet inte om ni ser här nu, det är bara som ett tunt, tunt lager av skimmer. En jätte, jätte trevlig bas. De kommer i flera olika färger, den har jättelite färg i sig, lite täckning i sig. Men absolut ingenting som kommer att täcka någonting så. Det här är också jättepopulärt att använda om man verkligen vill att sminket ska hålla länge. För det här är en typ av produkt som verkligen får sminket att hålla bättre. Och det är jättebra som sagt att gå in med någon typ av bas. Ni behöver inte det, på med krämprodukterna rakt uppe på om ni inte vill ha någon täckning. Men det kan vara bra att ha någonting som jämnar ut huden lite grann, även om det inte handlar om täckning. En annan nyfunnen favorit är den här från Erborian. Det här är Erborians Skin Hero Au Ginseng. Och den här har jag bara haft i några veckor, men jag verkligen tyckte om den här. Jag har använt den här extremt mycket. Nu slängde jag iväg korken i mitt knä. Det är en helt ofärgad, och då menar jag helt ofärgad, typ dagkräm-ish. Och det här är vad de kallar, den luktar lite grann. Det här är vad de kallar en skin perfector. Och det som den ska göra då är att hålla basen jämn, alltså att man inte ska bli oljig eller torr till exempel. Att man ska få en blurrad effekt utan att känna som att man har en tung liksom typ primer eller filter på huden. Superhärlig, jättebra bas om du både under makeup, men också om man vill ha, vad ska man säga, bara en skön, återfuktad, mjuk känsla på huden innan du går ut med krämprodukter. Så det är ett jättebra alternativ någon av de här ifall ni vill ha någon typ av bas under krämprodukter men ingen foundation etc. Det går också jättebra att lägga lite concealer över de här. Om man till exempel som jag har ganska mörka ringar under ögonen, inte nu obviously för jag har mycket smink. Eller typ som här har jag en jättefinne. Om man vill täcka den etc. Så kan man göra det uppe på där innan du jobbar med krämprodukterna. Men jag tänker att vi hoppar in, jag kommer bara dra en random krämprodukt som jag vill prata om i dagens video. Jag tänker börja med någonting som har utgått men som fortfarande finns att köpa. Det här är NARS Liquid Bronzer i färgen Laguna. Det här är en av mina absoluta favoritprodukter of all time. Jag tycker att den är helt fantastisk som solpuder. Men ni har berättat för mig sist jag pratade om den här, jag antar att det var kanske mitt full face NARS. Så att den har utgått, den finns inte längre. Men jag såg den till exempel här inne på Kicks i Nordstan bara för några veckor sedan. Så om ni får chansen att handla den här på någon webbsida eller så, så gör det. För den här är helt galet bra, jag älskar den här. Och jag hoppas annars att de definitivt släpper någonting annat som är liknande. Jättetrevlig mellanpigmenterad bronzer som är sjukt enkel att applicera. Jag har också använt den ihop med hudkräm på knäna och såna här saker som ofta är lite ljusare på mig. Sjukt magisk bronzer. Det här är ju en snackis nu för att jag och många andra har fått det här PR-utskicket nyligen. Obviously för att det är väldigt i tiden. Det här är Pixis, vad ska man säga? Det står Hydrating Solid Cheek Tint. Och man kan använda det här både på läppar och kinder. Och det är ett jättebra tips generellt med krämprodukter. Använd era läppstift även på kinderna. Dutta lite på svampen eller rakt på ansiktet och blända ut. Det funkar jättebra. Men de här är sinnessjukt trevliga. För det första så är de lågpigmenterade. Nu ska vi se här. Så de är, vad ska man säga, alltså nu drog jag i ganska mycket. Men de här är lågpigmenterade. Vilket gör att man kan ta ganska mycket. Och det är väldigt enkelt. Ni ser här vad fort det gick. Och det ger bara en mjuk sheer tint som inte är
kladdig och som inte är överpigmenterad. Det tycker jag är mitt största problem när det kommer till rouge. För ni vet kanske om ni har hängt med mig ganska länge på kanalen, annars så vet ni det nu, att jag har inte varit ett jättestort fan som rouge, varken på mig själv eller när jag har sminkat alla andra i alla år som makeupartist, så är rouge inte min starkaste liksom favorit. Men det har verkligen blivit det i och med såna här typer av produkter. Det blir mjukt och följsamt, typ som idag har jag en av rougen som jag kommer att prata om senare på här, och den är väldigt mjuk liksom. Och jag älskar den här typen av produkt. Jag älskar också att det är ett vad ska man säga, man kan swipa på utan att du lyfter någon bas om man väljer att ha en sån. De finns i ännu fler färger än de här tre tror jag, men det här är ett jättebra annars. En mer rosig, en rosa, alltså en lite mörkare rosig, en rosa och en mer korall. Superfina, jag tror att den som är korall är min favorit. I really really like them. De här har jag också pratat om en hel del. Jag gjorde ju ett betalt samarbete med Clarins för någon månad sedan och har därför jobbat ganska mycket med Clarins innan dess och nu efter också. Jag var och liveade i Stockholm på Kicks huvudkontor när ni såklart var med. Och då är det här en av de produkterna som jag verkligen har fallit för allra mest ifrån märket Clarins. De här är alltså, nu ska vi se vilken jag ska visa. På ena sidan är det ett rouge, i det här fallet så är det en peachig som är så krämig, så lätt att ha att göra med. Och på andra sidan är det typ ett highlighter stick, eller vad man ska säga, i en mer bronsig variant. Den här kan man definitivt använda som bronzer, eller om man är mörkare i hudtonen så kan du använda den som en highlighter. Men de här är så himla fina, högpigmenterade, så de här behöver man extremt extremt lite av. Om jag ska kladda dem med varje här förresten, då kommer jag att ha kladd på mig för alltid. Så kan vi inte ha det, den var tom. Men jag har verkligen, verkligen gillat de här sticken. De är högpigmenterade så ni kan ta extremt lite. Jag gillar att dutta, inte direkt på ansiktet, alltså jag gör det ibland, men jag gillar att dutta direkt på svampen så att jag sen kan dispersa ut det. Men de här är helt fantastiska, inte heller speciellt dyra. Clarins är faktiskt inte så jättedyrt, utan jag har alltid trott att det är dyrare än vad det är. Men jag älskar dem här, jag tycker de är jättetrevliga. Den ljusare här som heter då Glow to Go i färgen Glowy Pink, den highlighten är lite duochromig, så den är jättefin att ha på sin egen hand eller typ på dekolletage och sånt. Så de här är supertrevliga, men väldigt högpigmenterade. Det kan man ha i tankarna om inte det riktigt är vad man letar efter. Som sagt, många som använder krämprodukter vill ju att det ska vara ganska mjukt och flowy och glowy. Och då kanske en sån här produkt är lite mycket, men jag älskar de här, bara på rätt sätt. Jag har två stycken flytande highlighter som jag tycker exakt samma sak om. Det är bara från två olika märken och jag kan prata om dem i klump. Det här är Anastasia Beverly Hills Liquid Glow i Perla, och det här är Beyond Liquid Highlighter i färgen Days ifrån Illamasqua. Jag har flera färger i båda de här, och de här är så trevliga. Min favoritgrej är att blanda ihop dem med en annan krämprodukt, alltså att jag lägger ut lite foundation. Jag blandade ihop den här häromdagen med, nu vet inte ens vad jag ställt den, med den här Skin Hero, bara för att få lite mer lyster, och det blev så himla fint. Det här är två av mina absoluta favoritflytande highlighters. Jag tycker att de är superbra. Jag har två stycken till faktiskt highlighters, men jag älskar dessa, men främst som blandningsmedel i någonting etc. Jag har också några flytande rouge, då har jag också flera dagar nu här tagit lite rouge och lite highlighter och över hela kinden, och det blir också så himla mjukt och naturligt, och det blir inte samma sminkade känsla som att man lägger liksom solpuder, rouge, highlighter, concealer, utan det blir mer wow, wash of color, och jag gillar det verkligen. Så de här jättetrevliga, kostar nog ungefär lika mycket skulle jag gissa. Superbra, Illamasqua brukar jag köpa på Look Fantastic och Anastasia typ på Kicks. I really like them. Alla produkter som jag pratar om i den här videon kommer jag givetvis att försöka länka här nedanför, förutsatt att de finns. Typ som NARS blir ju svårt att länka för den kanske inte finns att köpa, men jag ska försöka vara duktig på det. Nästa produkt som vi har är också relativt ny för mig, men jag har använt den vansinnigt mycket som ni kanske ser. Det här är Glow Play Blushes ifrån MAC, och det här är min favoritfärg som heter So Natural. Och de här är typ som en hybrid mellan kräm och puder, vilket är lite, de är lite så här squishy, alltså jag kan liksom sätta mitt finger här i, vilket gör att det är en kräm. Men de torkar typ som en puderfinish på huden. Väldigt väldigt lätta, också otroligt. Alltså jag har några mer skrikiga färger än det här. Det här är bara den som jag älskar till vardags. Alltså den passar på mig alltid liksom. De är så himla lätta att jobba med, både att dutta svampen direkt, med fingret, med borste. Så himla nice, älskar färgvalet på de här. Det finns verkligen något för alla hudtoner, alla undertoner etc.
They are really good och väldigt, väldigt enkla att jobba med. Så det är ett jättebra alternativ om man vill ha mer en kompakt rås så här. Det negativa tycker jag är att de här förpackningarna blir hella smutsiga när de är de här genomskinliga. Men fina, jättefint färgval. Jag tycker också en bra prisklass. I like that. Jag har en krämbronzer som inte är något nytt att jag älskar. Det här är cream från Fenty Beauty. Cream bronzer från Fenty Beauty och jag har den i färg 03 macchiato. Jag vill köpa den ljusaste varma, eller den ljusaste färgen. Jag vet inte om den är varm eller neutral. Men jag har tittat på den flera gånger på Sephora, den är alltid slutsåld. Jag älskar den här. Det här är en av mina absoluta favoritbronzerprodukter, punkt, inte bara kräm. Superhärlig att jobba med, mellanpigmenterad, så väldigt lätt att bygga upp eller bygga ner om man vill det. Älskar förpackningen, gillar hur djupa och ljusa de är. Jag gillar allting och Fenty är ju verkligen ett av mina favoritmärken. Så jättetrevlig, jättebra, superlätt att jobba med. Jag har en däremot som inte är så inkluderande, men som jag absolut har älskat sedan jag gjorde en video om det här. Det här är Makeup Meccas krämbronzer och den finns bara en färg. Och den är väldigt, väldigt lik Fenty Beauty i både färgen, alltså macchiato som jag hade där, och applikation och hur den sitter på ansiktet. Jag tror definitivt att vi får göra en dyrt versus billigt med krämprodukter snart. För att jag har verkligen bra dupe på allt det här. Vi skulle verkligen kunna göra det. Vill jag ha en dyrt versus billigt, alltså när jag gör, jag har en hel serie på min kanal där jag gör dyrt på ena sidan och billigt på ena sidan. Vi skulle kunna använda bara krämprodukter, let me know. Men den här är löjligt, löjligt lik Fenty Beautys krämbronzer. Jättetrevlig, jättelätt att jobba med, väldigt billig och superfin. Inte inkluderande obviously, eftersom den är i en färg, kanske två. Flytande rouge, oj oj oj, flytande rouge. Jag har två stycken budgetvarianter som jag absolut avgudar när det kommer till flytande sådana. Det här är nummer ett. Det här är från märket Barry M som är ett brittiskt märke, tror jag. Ett brittiskt märke, superbilliga. De släppte den här Fresh Face-serien för ett tag sedan med foundation, glowiga produkter, highlighter, rouge med de här rougen. Alltså jag har använt de här vidrigt mycket, de här är så himla bra. Så himla stora, kommer räcka för alltid även om det känns som att inte är så stora, så är de otroligt stora för de är otroligt pigmenterade, man behöver så himla lite. Det här är mina två favoritfärger, det är Peach Glow och Caramel Kisses. Älskar, älskar, älskar. Passar på alla baser, den sitter till och med fint över puderprodukter. Jag använde den uppe på en puderfoundation häromdagen och I absolutely love it. Så den här är fantastisk, den här tycker jag, det här är typ topp i hela den här videon skulle jag säga. Sjukt vansinnigt bra och jag tror att verkligen att det slutar om det. Finns i, inte jättemånga färger, men en del färger till. Jag vill köpa fler, which I will soon. Jag har en till budgetalternativ som jag bara har i en färg. Jag önskar att jag hade alla. Det här är Melanis Cheek Kiss och det är 140 Rose Romance. Och det här är som en roströd färg. Jag älskar formerna på den här. Bländar som en dröm. Alltså wow, de här är så himla bra verkligen. Så rekommenderar 1000 miljarder, miljoner, miljarder, miljoner, miljarder gånger. Så bra. I love them. It's really good. Mer pigmenterade. Barry M's är väldigt lågpigmenterad eller typ mediumpigmentering. Den här är fullpigmenterad. Inga konstigheter, det beror bara på vad man föredrar. Om man vill ha lite och blända ut ordentligt eller mycket för att bygga upp färgen. Det är egentligen personlig preferens. I really like them. Krämbronsen ifrån Huda Beauty. Alltså deras Tan and Tone. Jag hatar namnet, men det här är alltså Tan Tour Contour och Bronzer Cream. Jag har den i Fair Magi. Magi! Jag har använt den här så mycket, jag vet inte om ni ser det, men den är strax i pannan. Jag skulle vilja köpa en färg till, bara för att jag skulle vilja ha det blir lite mer solbränd. Jag vet inte om ni ser det, men jag har varit ute i solen en hel del och faktiskt fått mig lite färg. Och givetvis alltid med SPF 50 och jag återapplicerar varannan minut typ, för att jag är så rädd för solskador. Men jag älskar den här, den är så bra, jag skulle gärna vilja ha en mörkare färg. Jag älskar allting med den förutom förpackningen, den är inte fantastisk. Jag önskar att de hade skippat det här fyrkantiga. Dock väldigt lätt att förvara i mina lådor, så it's not all bad. But the product is really, really good. Och med tanke på hur extremt dryg den här är, så är den inte speciellt dyr alltså. Jag skulle säga, mellan Fenty Beauty och den här så skulle jag välja Huda Beauty tror jag. Jag skulle inte vilja välja, men jag skulle nog välja den här tror jag. Jag har en flytande highlighter också ifrån Beauty Act som verkligen är värd att nämnas.
Jag har den här i färgen Pearl. Och den finns i någon eller några färger till. Och den här är så beaming. Precis lika beaming som nästa favorit som jag kan prata om i klump. Och det här är Charlotte Tilbury's. De har lite olika underton men samma glow. Det här är Charlotte Tilbury's. Jag ska berätta exakt vad den heter. Beauty Light Wand Easy Highlighter. De här är lika bra båda två. Sjukt bra alternativ. Jag har använt den här, ni ser ju förpackningen på Charlotte Tilbury. Men de här är så himla bra. Eller ska du blanda ut den här med valfri basprodukt som vi pratade om tidigare. Eller lägga uppe på som en highlighter. Och jag älskar Charlotte Tilbury på egen hand. Över saker, i saker. Alltså den här är så bra. Den här i kombination med Flawless Filten som jag pratade om i början. They are sickening. Alltså jag tyckte jättelänge att Charlotte Tilbury inte var värd sin prisklass. Sen gjorde jag ett full face och de produkterna har blivit löjligt stora favoriter i min familj, tänkte jag säga. I min kollektion, jag älskar dem. Så löjligt, löjligt bra. Och som sagt, den där Beauty Act highlighten är så nice. Och jag gillar verkligen förpackningen bättre på den här än de andra längre tuberna som vi pratade om tidigare. Förlåt mig. Color Veil burkarna ifrån Illa Maska är galna. Det är som en gel blush, alltså den är, alltså jag vet inte hur jag ska förklara. Det är som en gel, fantastiskt på huden, blandar så himla fint. Jag har den i färgen tonic här. Det enda som är negativt är att du kan inte ta med den här och resa. 0%. Om du lever i en necessär, don't buy this, för den kommer läcka. De varnar till och med för när du köper den. Varför de då inte ändrat förpackningarna är ju frågan, men de kanske inte insåg det först, det var för sent och håller på att byta dem. Men det är viktigt att den får stå upp, eller i alla fall inte ligga liksom så här. Upp och ner går inte heller, utan du måste ha den på något sätt lite så här neråt. Sjukt bra, väldigt unik formula. Det är som sagt en, jag tror att de kallar det gel blusher bara. Och den har en otroligt speciell konsistens. Älskar den här färgen också, den är supersmickrande på mig. Så jag älskar de här, skulle definitivt kunna köpa lite fler. Men som ni ser så har jag ganska mycket produkter. Och behöver inte fler färger av saker, men den är verkligen så himla fin. En av de få sakerna som jag vill prata om här i slutet, det är några saker kvar. Det är generellt sticken ifrån Milk Makeup. Det här är en av mina favoriter. Det är Perk Cheek, alltså rouge liksom. Sen är det Lit Highlighter och Baked Bronzer. Det är ingen nyhet antar jag att Baked Bronzer är en av mina absolut mest använda produkter i år. Så jävla bra, löjligt jävla bra. De här är också så himla fina. Jag älskar förpackningen. Jag har kvar de här på, varför vet jag inte, för på några har jag tagit bort dem. De har väl försvunnit. Men de kommer ju ett stick så här. Och sen bara målar man på. Och så bluttar ut. Och de har en ganska vaxig feeling som jag verkligen tycker om. Ibland gör jag också så här och duttar på etc. De här är löjligt trevliga, I really like them. Nu tar jag bort den där plastfluppen, den behövs inte när den väl är använd liksom. Jag gillar dem supermycket, tycker de är värda varenda krona. De är också enorma, så om ni är typerna som har liksom en av varje tills de är slut, då är de här krämprodukterna sjukt prisvärda. Det är alltså 28 gram i de här, de är enorma. Om man jämför det med Tantoren så har den 11 gram och den har räckt för alltid. Och den här vågar jag inte ens öppna, den här ser så jävla vidrig ut. Men den här är så jävla använd och det syns typ knappt. I really like them. Men när det kommer till rouge så är det lätt att säga vilken vinnaren är. Det bästa krämrouget på marknaden går till babam, Glossier. Det här är deras Cloud Paints. Jag har alla färger, det här är bara fyra som jag bara högg fyra i högen. Det här är marknadens bästa rouge, punkt. Oavsett formula, oavsett förpackning, pris, you name it. De här är så löjligt bra. Och har ni inte testat en Cloud Paint så tycker jag definitivt att ni ska göra det. Det här är en av mina mest favoriter som jag har använt väldigt mycket nu i vintras. Den ser, oj, nej nu tog jag ut jättemycket. Det här är 6 månaders användning typ. Oh my god, den här heter Eve. Och den här är väldigt mörk som ni ser, men den lämnar den här, jag ska bara dra ut den så att ni ser, den här mörka lila, oh my god, och de är så, nu kan inte jag, jag håller på att göra ett wear test på det sminket som jag har på mig så jag kan inte dutta något i ansiktet. Men de här är helt magiska, de sitter som berget, finns färger för alla, varenda liten hudton. Det är så roligt och de här är bara så löjligt bra, de går att använda på ögonen, på läpparna, på allting, men de är så fina rouge. Så jag tycker definitivt, om ni gillar krämprodukter och inte har testat Glossier's Cloud Paints, well, where have you been sleeping? You need to try them.
Och det är lite av mina favoritkrämprodukter. Jag har sjukt mycket mer krämprodukter här hemma. Jag gillar verkligen krämprodukter och jag skulle gärna dela med mig av fler favoriter. Jag har säkert glömt några som är jätteviktiga som jag kommer komma på när jag redigerar och bara why? Och då är jag så ledsen. Men det här är några riktigt bra alternativ om ni är ute eller bara tycker det är härligt att höra om krämprodukter. Glöm inte bort att jättegärna lämna lite krämprodukterförslag här nere, både för varandras skull och för min skull. Jag som sagt vill gärna testa mer krämprodukter och det är jag övertygad om att ni också vill som är här i lilla videon idag. Så säger vi. Tack så mycket för att ni tittar på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera. Och så syns vi igen i min nästa. Hej då.